Ja, idag är vi på studiebesök. Vi är på ett av Skövdes företag, Furhofs, nämligen om en stund så är meningen att vi ska träffa en av IFK-spelare som faktiskt arbetar här. Men först, VD Björn Furhof, vad är det för ett företag som du driver här? Det är en rostfri industri där jag har förmånen att vara fjärde generation. Vi är 145 anställda och omsätter drygt 200 miljoner. Har framförallt kunder i Norden, men vi indirekt exporterar ungefär hälften av vår produktion i slutändan. Och i huvudsak, vad är det ni sysslar med för något rostfritt? Rostfria produkter som är ämnade för livsmedelsförädling, vattenrening och läkemedelstillverkning. Och du har 145 anställda, en av dem är en IFK-spelare, eller är det fler IFK-spelare till och med? Ja, vi har Edvin Gustafsson här också som har varit med i truppen i år, fast han har ju varit skadad. Och sen har vi ju några före detta IFK-are, Joakim Henberg, vi har Mattias Johansson, Viktor Rosin. Så vi har ett antal före detta handbollsspelare också. Och vår produktionschef är ju Jan Adolfsson som spelade upp IFK i elitserien. Det är väldigt mycket IFK, den vi ska träffa om en liten stund är Christian Svensson som ju både spelar och jobbar hos dig. Vad kommer det sig att du har så många IFK-spelare på din arbetsplats? Ja, vi har ju även andra sporter, fotbollsspelare, vi har hockeyspelare. Det är väl ganska naturligt att vi ser att de här idrottsmännen gör en väldigt bra prestation. De kan kombinera arbeta och jobba i lag, och det är det vi vill komma åt här, att man gör ett teamarbete. Du är ju en av de tongivande. När IFK hade det riktigt svårt för några år sedan så var du en av dem som tog tag i det här. Vad kom det sig att du engagerade dig så mycket just i IFK då? Det är en självklarhet att jag, vad jag kan bidra med idag, eftersom jag själv uppväxt i IFK. Det var väldigt enkelt att ta det beslutet. Vad kan jag bidra med? Jag kan inte bidra med handbollskunnandet, men däremot kanske styrelsearbete, organisation och framförallt ekonomi. Nu när det har gått några år sedan den här krisåret, är du nöjd med vad som har hänt? Vi är på rätt väg. Vi är tre säsonger nu. Det sportsliga börjar ju visa sig nu. Men det finns fortfarande väldigt mycket kvar att göra, även på det organisatoriska. Men nu har vi stabil ekonomi och vi har fått in folk som jobbar medvetet för att IFK ska bli en bättre produkt. Och på ditt företag så ska vi strax träffa en aktuell spelare som fortfarande spelar i IFK. Jag har för mig att det var så att när han kom hem från sin utlandssejour, då fick han jobb hos dig direkt. Ja, Christian kom 2013 och jag blev kontaktad i IFK och vi hittade en jättebra kombination här. Och den dagen kan jag erkänna, den dagen när Christian inte kommer att spela mer, vilket blir om några år kanske då, eller något år, så kommer jag ju erbjuda honom ett fulltidsarbete om han vill, för han är extraordinärt bra även på jobbet. Han är en fantastisk lagspelare här. Ska vi gå in och höra på företaget här, för han jobbar just nu, vad han tycker själv? Jajamän, och jag hoppas att han har samma svar, att han vill jobba här. Då kliver vi på det. Ja, tack. Då har vi kommit in i Furhofs godsavsändning och nu ska vi gå här ett litet stycke och se om vi kan hitta Christian. Jag tycker jag känner igen ryggen här. Hallå där! Hej! Hej! Här sitter du. Ja, vad gör du? Vad jag gör? Jag kollar lite på listorna här. Kolla på listorna? Ja, aha, så vi får väga rätt saker i rätt tid, vet du. Mm. Du har varit här i ganska många år nu och din chef här, han säger en massa lovord om dig och att du trivs så himla bra och att du är så himla duktig och så. Är det sant det? Nej, men att jag trivs är sant. Om jag sköter mig, det är nog han bättre på att svara på än vad jag är. Men det funkar rätt så bra, det tycker jag. 2013 kom du tillbaka från Sverige efter att ha spelat utomlands ett antal år. Och då fick du jobb här. Var det någonting som var positivt för dig att du skulle komma just hit, eller? Ja, men alltså innan jag kom hit så visste man inte så mycket mer än att jag hade hört väldigt goda referenser på företaget och på Björn framförallt. Och sen så har det fallit väldigt väl ut, så jag trivs kanonbra. Absolut. Fast du kan ju inte vara här alla dagar, för att det är ju när det är säsong ganska mycket, både träningar och resor och matcher
alla möjliga saker. Hur många procent ungefär räknar du med att du jobbar här? Ja, alltså jag, normal vecka så är det 50%. 8-12 i princip. Och ibland får man stanna och hjälpa till lite och ibland ska man iväg på någon rehab eller man ska iväg till någon tidig matchsamling eller något. Så att ja, 50% give or take lite. Hur mycket behöver en arbetsgivare tänka på att ha en sån som dig anställd? Bra fråga. Det kanske Björn är bättre på att svara på än jag, men det är klart att man måste vara lite flexibel givetvis. Mm. Både och du känner aldrig att det är besvärligt när du säger nu måste jag gå klockan 11 idag? Absolut inte. Det har varit kanonbra och det är Björn och framförallt alla andra kollegor som drar till extra last. Liksom. Men de kanske pustar bakom ryggen, det vet jag inte, men i det stora hela så tror jag de är ganska nöjda. Vet du vad Björn sa när jag pratade med honom förut? Nej. Han sa det att den dagen när Christian slutar, då vill jag erbjuda honom ett bra jobb här. Ja, det låter ju väldigt trevligt. Nej, men det är någonting kanon. Som kan vara din framtid? Ja, men absolut. Jag trivs jättebra. Och både med Björn och hela företaget och mina kollegor. Så att det är ett kanonställe tycker jag. Det här att inte kunna vara handbollsspelare på heltid, vilket det ju finns utlandet i alla fall väldigt många som är. Är det någonting som det kan finnas några fördelar med att inte vara handbollsproffs? Ja, det finns det nog, det tror jag. Sen är det klart att det är också fördel att vara proffs och kunna ägna sig till 100% på det man vill och framförallt med all med återhämtning och fysträning och all sina extra bitar där man kan vara lite noggrannare. Men när jag har kommit hem hit och så är det väldigt skönt att ha något att gå till också. Man får en tillhörighet på ett annat sätt än bara handboll. Och det är väldigt skönt att kunna släppa handbollen lite. Det är ingen utav IFK-spelare som går omkring och slår dank när det inte är handboll, utan alla jobbar eller har någon skola eller någonting att dela på. Känns det som att det bygger laget lite också? Ja, det vet jag inte, men det är klart att man kanske får en större förståelse för varandra. Liksom, att man inte kan dyka upp hur som helst på vilka korta premisser som helst, utan det kanske ökar en förståelse, men att vi får ihop laget för det råder väl, det tror jag vi sköter rätt så bra i våra egna samlingar och våra träningar och sånt. Just nu så är du uppehåll från kollektiv träning. Sitter du bara här och tittar på din dataskärm eller gör du någonting? Jag menar fysiskt. Frågar du mig så gör jag väldigt mycket. Frågar mina kollegor sitter jag väl mest här antar jag. Men, ja, fast jag tänkte inte på jobbet utan jag tänkte på... Om jag håller igång? Håller igång för ja, handbollens skull. Ja, det gör jag. När man kommer upp i min ålder så vill det till att hålla igång, vet du. En vecka av blir två veckor att komma tillbaka så då får man... Det är nästan till varje dag. Mm. Och nu börjar ni snart kollektivt igen. Känns det bra eller känns det som att nu vill jag ha semester? Nej, det känns rätt så skönt faktiskt. Alltså, det är också någonting som man har varit van vid. Vi har spelat handboll rätt många år. Så att man saknar någonting när det inte är en handbollsträning och träffa grabbarna och vara igång. Så där. Jag tror jag trivs bäst i grupp. Så det är klart det är lite roligare att träna i grupp än träna själv på gymmet. Men så är det. Och sen har du en grupp här som du trivs tillsammans med också? Oerhört mycket. Fantastiskt bra. Kul att få komma och hälsa på dig och se hur du hade det. Det ser ju ganska lugnt och skönt ut just nu. Men... Ja, du fångar mig på en bra dag tror jag. Okay. Nej, det är helt okej, det tycker jag. Bra. Lycka till med nya säsongen nu då. Tusen tack.